Hej allihopa och välkomna till en ny video. I dagens video så tänkte jag vlogga. För att idag, eller imorgon så är det röd dag och det är lång helg. Så idag så tänkte jag åka iväg på en liten kvällsträning med Gamina. Och jag ska också träna för en ny tränare. Så jag tänker att det skulle vara roligt för er att hänga med på det. Jag sitter då i bilen på väg till stallet och mamma har redan varit i stallet under dagen och kört fram transporten. Så när vi kommer till stallet då så ska transporten kopplas på. Jag ska packa in alla grejer och göra ordning Gamina. Men det är skönt för att hon som jag ska träna till, jag ska åka till hennes gård. Och de bor inte alls långt utanför Mariefred. Så det är väldigt skönt. Och jag har faktiskt varit på deras gård när det var en öppen bana där. Så det var lite så jag upptäckte deras gård. Så det ska bli jättespännande att träna då för Julia som hon då heter. Nu så är transporten påkopplad och förhoppningsvis så är det upplåst här. Ja, det var det. Så nu ska jag bara lägga in träns och sadel och allt som ska med. Och eftersom det är så nära, det tar typ 10 minuter, en kvart att åka dit. Så kommer jag inte ha typ så här höpåsar eller ta med vatten. Och så, för det är ju bara, vi ska åka dit 10 minuter, ha träning 45 minuter, sen åka tillbaka liksom. Så jag kommer inte behöva ha med mig någon mat eller vatten eller så. Men nu så ska jag då gå och börja packa in alla grejer och göra ordning Gamina. Hej gumman. Nu ska jag se, jag lär mig aldrig vilka lampor som är vilka. Och sen... Så, fick du lite ljus nu i hjärtat? Oj. Hejsan! Ska vi åka iväg och hoppa idag? Ja! Ja, cool! Hej gumman! Okej, nu stänger vi igen till henne här. Och sen så börjar vi packa in alla grejer som ska med i transporten. Nu så är jag i sadelkammaren och det här är liksom den privata sadelkammaren. Så här är bara privathästarna sina sadlar, inga träns eller så utan bara sadlar. Så jag tänker att sadeln packar in sist för den är ju tyngd så jag tänker att jag bär in den sist. Men jag tänker att vi kan ta fram sadeljorden i alla fall och lägga vid mitt skåp. Och vi hänger tillbaks dressyrjorden och tar hoppplattan. Och jag ska visa här. Det här är min sadel. Den ser ut så här. Och jag tycker det är skönt att inte ha schabrak på. Utan alltid när jag är klart, då tar jag av schabraket. För jag tycker det ser liksom bäst ut och sådär. Så det brukar jag inte ha på. Utan jag brukar alltid ta av det efter jag har ridit. Så jag tänker att vi lägger plattan här. Och sen så tar vi de andra grejerna. Packat här. Här så har vi handskar, bettvärmare. Sen så har vi träns, förbygel och huva. Schabrak, hoppplatta, sadel. Benskydd, svansborste, godis. Så nu, det enda som är kvar nu, det är alla grejer till mig själv. Allt till Gamina är packat. Och det har jag putsat liksom igår och det är redan putsat. Så nu ska jag packa alla grejer som jag ska ha till mig själv, typ som hjälm, väst, stövlar. Handskarna är inpackade, men det måste jag dock putsa, särskilt stövlarna. Så jag tänker att jag gör det och sen så packar jag in det i transporten. Nu så är allt inpackat. Så, nu tänker jag att... Vi stänger här och så vet vi att allt där är packat och klart. Och så öppnar vi här.
Och här, ja men kolla, det hängde lite hö här. Då tänker jag, då kan lika gärna det höet få hänga kvar. Så kan hon äta om hon vill. Det blir ju super. Och sen så kan jag dra upp den där plastgrejen på luckan också. Så kan det hinna liksom vädra lite, tänker jag. Och det är ju så smidigt nu att jag har egen transport. Så, för nu är det mycket enklare om jag vill åka iväg eller sådär. Utan då är det bara liksom, jag behöver inte låna transport eller något, utan det är bara att hämta transporten, packa in hästen och sen åka. Men sådär, nu så får det stå öppet här och ventilera lite. Jag öppnar även fönstren och dörren och den här luckan så att det får stå och ventilera. För att i transporter så blir det ju väldigt varmt och jag tänker att det kanske inte är jättemysigt för henne att komma in i en hel stekhet transport. Så jag öppnade ventilationen och så får hon det, ha det öppet när vi åker också. Gamina är lastad och vi är på väg. Och som sagt så tar det inte så lång tid dit, utan bara typ 10 minuter, en kvart. Så det blir en kort bilresa för både mig, mamma och Gamina, vilket är väldigt skönt. Nu är vi framme, så nu så ska jag tränsa. Tränsa, vad heter det, och sätta på mig stövlar och väst. Sen så ska jag lasta ut henne, sätta på sadel och benskydd och allt. Och sen så börja rida fram. Jag har fått på allt och börjat skritta fram. Det blev lite stressigt så jag hann inte filma allt. Men nu börjar då min träning. Träningen över och Jamina var superduktig och skötte sig jättebra. Så nu ska jag ta av sadeln och allt och lasta in henne. Och sen så tänker jag att jag berättar mer i bilen sen lite mer om träningen.
Vi sitter nu i bilen och är på väg hem. Så nu tänkte jag berätta då hur träningen gick. Det här var ju första gången jag tränade för Julia. Men jag tycker hon var väldigt bra. Hon förklarade väldigt bra. Och jag hoppade inte så jättehögt. Och hade inte liksom så jättehögt tempo och bara sprang på liksom. Utan jag jobbade på lite lägre hinder och jobbade väldigt mycket med detaljerna. Och jag tyckte att sista rundan, jag vet inte om mamma filmade, jag hoppas det. Men det var verkligen så himla bra. Och det kan ju vara nyttigt att inte bara alltid hoppa högt liksom. Utan att också, som sagt, öva på de här detaljerna. För det är ju väldigt, väldigt viktigt. Och jag kommer absolut fortsätta åka till Julia och hoppträna. Men jag kommer ju såklart fortsätta att träna för mina tränare hemma. Som Sofia, hon är ju min hopptränare. Jag kommer inte sluta hoppa för henne. Jag gillar ju hoppa för henne jättemycket. Men det kan ju alltid vara bra att få lite input från någon annan. Så jag tänker att Julia kan jag åka till lite då och då. Men som sagt då, jag tycker att träningen gick superbra och Gamina skötte sig också superbra. Nu så är typ allt inplockat utan sporten. Jag är supertrött. Klockan tror jag är typ 7:30. 8:30. Ja, och jag är väldigt trött. Så jag ska bara plocka in det sista ur transporten. Det är typ sadeln och schabraket. Och sen så ska jag... Jag har borstat Gamina. Och sen så ska jag putsa typ tränset. Och förbygeln. Och sen så om jag hinner... För jag hade ju borstat henne. Men om jag hinner så ska jag också linimenta Gamina. Men det får vi se hur trött jag blir. För att jag vill hem och äta kvällsmat och gå och lägga mig. Men det är skönt för nu har vi lång helg. Så då kanske jag kan få... lite sovmorgon. Imorgon i alla fall så kan jag vara uppe lite senare. Men nu tar vi och plockar in allt. Alltså det är väldigt roligt att åka iväg på träningar och åka iväg med transporten och så. Men det är så himla jobbigt att plocka in allt igen. Men det måste jag ta i tur med nu. Eller ta i tag med nu. Nu så är jag äntligen klar här i stallet. Klockan är... 9:02 och jag har linimentat, jag har putsat, jag har stoppat in allt och borstat henne. Så den som är kvar nu att sopa gången och ge hennes kvällsmorot och kvällspuss såklart. Nu så ska jag säga godnatt till Gamina. Godnatt lilla gumman. Vad gott. Så gott nu min älskade lilla prinsessa. Ses imorgon, älskar dig. Puss, puss. Sådär. Och sen så släcker vi. Nej, fel. Släck. Sådär. Nu så ska jag sätta mig i bilen. Och åka hem. Sen hemma så ska jag typ äta kvällsmat, göra kanske lite läxor och sen gå och lägga mig. Och det kommer då inte hända så mycket mer. Så jag tänker att jag ska säga godnatt och avsluta den här videon nu tänker jag. Men om ni vill ha fler stallvloggar och hästvideor, glöm då inte att likea upp den här videon så kan jag absolut göra fler. Det är ju väldigt enkelt, jag är ju stallt varje dag. Så då är det bara att ta med kameran. Men tack för att ni kollade på videon. Ha det så bra, så ses nästa. Hej då!